Vi har ett startmöte för ett Eurostars-projekt tillsammans med projektledaren Alelion och de två partnerna. Vi har Alto University på plats och vi har Tempus Energy på plats. Vårt mål med projektet det är att implementera vår lösning ute hos olika kunder. Tanken är att spara miljö och spara pengar för våra slutkunder. Vad har egentligen IMCGs roll varit i det här? Ja, men vi har varit en följeslagare till Alelion under ganska lång tid nu där vi har hjälpt dem att skriva ansökningar utifrån väldigt, väldigt bra grundidéer som de själva har. Så har vi hjälpt att skruva de här idéerna mot de olika finansieringsprogram som finns i Europa. Och vi har lyckats få finansiering på det här stora projektet och det är väldigt, väldigt tillfredsställande. Hur skulle du beskriva samarbetet med IMCG? Det har varit ett väldigt bra samarbete med IMCG. Framförallt har de ett mycket gott nätverk till olika typer av kompetenser och resurser och världsledande kontakter inom olika områden, vilket har varit kritiskt för oss i det här projektet.